I den här videon så ska jag gå igenom hur man installerar mjukvara, så kallad firmware, för luftdatamätningar på ett sånt här chip, ett ESP8266. Och med hjälp av den här mjukvaran så kan vår luftdatasensor skicka data till internet. Så den här videon handlar om hur man gör i Linux, och Linux är ganska bra för att det har väldigt mycket färdig installerad mjukvara i sig som gör att det är på ett sätt mycket enklare. Men jag kommer följa instruktionerna som finns på luftdata.se. Man går till bygg en mätstation och så klickar man läs mer. Och det här första steget handlar om vilka komponenter man ska köpa. I det här exemplet så kommer jag inte att använda en Node-MCU, utan ett annat chip som fungerar på samma sätt och har samma grundläggande funktionalitet men ser lite annorlunda ut. Men principen är detsamma för alla sådana här ESP8266-chip, och det är inte så komplicerat egentligen. Vi klickar på installera firmware, och som vi ser här så kan vi hoppa över första steget här eftersom det redan finns drivrutiner i Linux för att kolla på detta och få det här chipet att funka. Och det kan man kontrollera väldigt enkelt genom att man tar chipet och så kopplar man in det på USB. Så här. Är att vända USB-kontakten rätt. Man kopplar in det, och drivrutinerna för att kommunicera med det här chipet finns redan i Linux-kärnan. Och om man skriver DMESG så ser vi att vi har ett på USB-porten här, så har ett CH341 UART converter har blivit kopplat till TTY USB 0, vilket är den porten som chipet nu är ansluten till. Mycket smidigt. Så vi kan gå direkt på nästa steg, som är att installera Arduino-mjukvara. Man klickar enkelt på länken här och sedan så väljer man Arduino IDE, och vi väljer vilken typ av arkitektur vi har. Det här är en 64-bitars Linux-dator, och sedan så klickar man på Just Download och så sparar man den. Det har han gjort i ett tidigare steg så att vi kan gå vidare utan att vänta på det. Och när man har laddat ner den så hamnar den troligtvis i Downloads-katalogen. Och vi ska se. Och downloads, och här har vi den packade filen, och den kan vi bara packa upp med tar -x vf Arduino filen. Så packas den här upp på hårddisken, och för er som använder Linux så är det här en ganska okomplicerad installation. Det finns ett färdigt installationsskript. Så den skapar en ny katalog här, Arduino, och i den katalogen så hittar vi installationsskriptet som vi med sudo .install sh bara kan ta och installera så här. Och sådär. Den har skapat en genväg på skrivbordet också, som den brukar i och för sig aldrig funka. Men Arduino-programmet är nu installerat här. Vi kan bara starta det så. Samtidigt så kan vi gå tillbaka till Luftdatas hemsida. Och de instruktioner som kommer här är gemensamt för både Linux, macOS och Windows. Arduino-programmet fungerar på samma sätt för alla plattformar. Så vi börjar med att ta och tar File. Och sedan tar vi Preferences. Och sedan kopierar vi den här länken här, som är länken till den mjukvara som vi behöver för att kommunicera med ESP8266-chippet. Klistrar in den här och så klickar vi OK. Och efter det så går vi till en annan meny som heter så mycket som Board här och Boards Manager. Och här väljer vi bara ESP8266. Och jag har installerat den här vid tidigare tillfälle, men annars är det bara att klicka på install här. Och ESP8266, det är
det väldigt specifika chippet här, det stora silvriga. Det heter ESP8266 och är egentligen en hel dator på ett kretskort med trådlöst internet. När vi har installerat detta så kan vi stänga den nu. Och ett sista steg innan vi tar oss vidare är att dubbelkolla en gång till att vilken port som det här kortet nu är anslutet till. Så då går vi bara till Tools och Port. Och då säger den att det finns två stycken portar, TTY-S4 och TTY-USB-0. Och det är då alltså TTY-USB-0 som är den korrekta porten. När vi gjort detta så är det viktigt att man stänger Arduino, eftersom Arduino annars kan komma i konflikt med det som vi ska göra härnäst. Det vill säga, först och främst ska vi hämta mjukvaran och sedan ska vi installera den. Vi hämtar den genom att klicka på den här. Och det är en liten binfil som vi sparar ner. Och när vi har gjort detta så vet vi vilken den rätta porten är. Och vi kan då bläddra ner hit till Linux. Så vi går tillbaka till rotkatalogen på datorn. Så är vi säkra på att vi är vår hemkatalog. Och sedan så i Linux så är det lite annorlunda. Man måste nästan alltid använda superanvändaren när man ska läsa och skriva till den här typen av portar. Så vi lägger till innan vi sätter igång här sudo. Och när vi har gjort det så kan vi bara ta och fylla i den här sökvägen. Arduino. Oj, fel. Ibland är man lite snabb här i fingrarna. Så det är punkt Arduino. Arduino. Och sedan så är det packages. Och eftersom jag redan gjort det en gång tidigare så är det redan utskrivet här. ESP8266, Tools, ESP-tool, version 0, sådär. Det här stämmer så som det står där. Och sedan ESP-tool. Sedan skriver vi streck vv, streck cd, node mcu, minus cb, eller minus och streck, det är samma sak. 57600. Minus CA 0X 1, 2, 3, 4, 5 nollor. Därefter minus CP. Och nu kommer vi till porten som vi är slash dev TTY USB 0. Och sist men inte minst sökvägen till den här binfilen som vi laddade ner, som då ligger i downloads. Downloads. Och sen heter den latest en bin. Okej, så om allting är som det ska så ska det gå och bara trycka enter nu. Och någonting händer fel. Invalid argument. Ja, för att det är inte .cp som jag skrivit här utan streck cf istället. Okej, det funkar inte det heller. Så vad har jag gjort för fel nu då? Jo, 57600, vi dubbelkollar. Bla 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 bla, minus VB, minus CD, NodeMCU, minus CB, minus 57600, minus CA0, minus CP. Det här är det första felet. Och sen så har vi givetvis glömt minus CF. Man gör alltid fel, så det är alltid bra att dubbelkolla. Och nu så börjar den skicka. Och det man kan se på de flesta av de här korten som man installerar på så blinkar det. Här när vi installerar firmwaren. Och det här tar någon liten minut. Så under tiden kan jag ta och berätta lite om. Det här chipet är alltså inte ett NodeMCU-chip som står i originalinstruktionen. Utan ett Wemos D1 Mini. Och som jag sa tidigare så har det samma grundläggande ESP8266-chip i sig, men det här är ett mycket mindre kretskort som dessutom har lite andra anslutningar. Som att vi ser här, de här två svarta är då kontakter som är honor, vilket gör att man måste ha en sån här sladd som har en hane som man kan stoppa i de här hålen.
Och det bästa är att ha hane till hona kontakter för att sedan koppla in sig i sensorn. Ja, ska vi se om jag har någon sån här. Ja, precis. Här har vi en sån här sladd. Så den har en hona i den och en hankontakt här. Vilket gör att man då kan koppla in sig på både sensorn, den stora partikelsensorn, och på temperatur- och luftfuktighetssensorn, som är ett tillval om man vill ha det. Så det här chippet ska funka på samma sätt, och nu så har den här överföringen ser ut att ha lyckats. Den säger closing bootloader, och det här chippet ska vara redo att använda. Så från det här momentet så är det bara att gå vidare till nästa, där det roliga börjar när man bygger ihop själva sensorn.